De situationerna, man borde kunna ta tillvara på dem bättre. Kommer Jimmy Pettersson istället, bryter den bollen och det är mål. Fram lite utav laget, den fastnar. Här ska vi se Pettersson från ingenstans. Utav Valrot och så Jimmy Pettersson där. Passning för Jimmy Pettersson. Ställer väl undan och så kommer avgörande tärnförstorbetan genom Jimmy Pettersson. Det är lite långpassning. Många spelar med dem. Den här blir det till Pettersson som skjuter mål. Bra spelat den här gången. Valrot som hittar Vindro. Lite flyt. Nilsberg ska göra. Valrot, vilken passning och till mål igen! Ja. Det är Lindholm då, att han skulle få vara kvar då. Oj! Och Jimmy Pettersson gör sitt andra mål. Oj då, vilket läge! Titta här och vad snyggt han gör det, Jimmy Pettersson! När och i vilket läge som Mölksjö plockar målvakten, men just nu då är klubban Jimmy Pettersson in här mot Viktor Andersson. Viktor Andersson spelar för Jimmy Pettersson. Det är riktigt vackert och det är 4-0 Storvreta. Bra 3-1 Jimmy Pettersson. Vilken pass.